Tess Medina gör succé i årets upplaga av Sveriges mästerkock. Profilens insatser i TV4-köket har imponerat på juryn och tagit henne hela vägen till semifinal i vad som brukar beskrivas som Sveriges största amatörkocktävling. Det stod klart efter hennes insats i förra veckans program, då Sebastian Wilhelmsson föll på målsnöret. Detta innebär samtidigt att tre kvinnor kommer göra upp om titeln Sveriges mästerkock 2024, nämligen Tess, Josefin Frey samt Hedvig Henriksson som kvalade sig kvar via elimineringsduellen mot Sebastian i förra veckans avsnitt. Tess möttes dock av stenhård kritik för sin uppläggning i kvartsfinalen. Jurymedlemmen Tommy Myllymäki menade att det såg bedrövligt ut. Samtidigt fick hon också beröm för smakerna, och gick alltså vidare. Det är så sjukt, jag är i semifinal. Vem är jag? Jag är topp tre, sa Tess i programmet då. Att ställa sig inför den tuffa men ärliga juryn, som även består av Mischa Billing och Tom Sjöstedt, har hon inga problem med alls. Man är inte rädd för dem, men det är ju ett tv-program så det är klart att det ska vara underhållande. Jag är ganska hårdhudad, och har väl varit den som varit lite kaxig under säsongen, och liksom svarat tillbaka. Typ som i förra programmet när Tom undrade varför jag pocherade fisk i en stekpanna, jag står fortfarande för det. Men jag tycker ändå de är roliga, har Tess berättat i en intervju med livsstilsmagasinet Femina. Hon väljer att lägga fokus på sin egen utveckling. Meningen med det här var ju att jag skulle lära mig så mycket som möjligt, och det har jag verkligen gjort. Hellre att man är sämre från början och utvecklas än att man inte lär sig något, säger Tess i intervjun. Samtidigt som det förinspelade programmet under våren sänds i rutan, har Tess tråkigt nog drabbats av ett bakslag utanför rampljuset. På Instagram, där hon kallar sig själv ett foodiebytes och följs av tusentals tittare, förklarar Tess att hon drabbats av svåra smärtor i dagarna. Jag har fått magkatarr, gör så jävla ont. Och får knappt i mig mat, skriver hon på sin Instagram-story. Samtidigt har hon på grund av detta fått ta till en liten akut krislösning i köket. Så nu får det bli buljongsoppa. Och som tur var hade jag kalkon över. Toppen! Tittarfavoriten från Sveriges mästerkock skriver också att hon inte kunnat gå ut och njuta av vårvädret på grund av detta. Så ledsen att inte kunna njuta av det fina vädret. Det får bli sjuksoppa framför en film, skriver Tess på sin Instagram. Mästerkock-profilen berättar också att tittarna har ett känslosamt avsnitt att förvänta sig under onsdagskvällen i TV4. Kollade just programmet och fällde en tår. Gud vilket känslosamt program, skriver hon.